Ja, nu kommer Johan Wikström springandes in i mål där. Johan Wikström med? Ja. Det är ett namn som kom upp i huvudet på mig. Ja. Han glömmer man aldrig. Nej, Johan Wikström. Nej, jag är van. Du hade väldigt kalla händer, vet du det? Ja, men klockan, alltså tre i England. Ja, nu vet du det i alla fall. Du, fan, ja, men jag stod där och sen så kunde jag låta som en kille när jag var kommentator. Och sen när jag hade låtit så en hel timme, jag kunde inte byta tillbaka till min egna röst. Jag fick vara tyst i en halvtimme och bara prata som mig själv. Jättejobbigt, och mina kompisar bara, för i helvete Moa. Och jag bara, okej, jag var tyst. Men det är jätteroligt att låta. Ja. Mati, mati. Jag är redan med. Jag är med i mitt rollet. Jag pratar verkligen som med mitt rollet med. Ja, men sen så kommer, och sen, det här är vänta, vad är slutsången? Vänta, den går såhär. Vem svänger med svansen i farfotan? Jo, Aj, som finnen. Filip. Anna. Anna var det. Ja. Greta. Eller Elisabeth. Välkommen. Ja. Dör! Varför har du fått gräs? Eller är det någonting? Varför är det gräs på min pommes? Hur läget? För det är krydda. Eller snusmumriken som har kommit där med sin hasch. Så han kan våldta dig sen. Och snusmumriken i Glenn. Snusmumriken. Det är Jonas som drar berättelse och hamnar på filmen. Han sen kommer där. Året var 1836. Eller någonting som den kommer. Ja. Du är filmen. Hallå? Jag vet. Oh my god. Kill me now. Han är ju. Så bara. Så ringer hon till sin pappa, lilla tjej. Hon bara, alltså pappa, kan du komma hem till oss? Vi kan bara inte gå med plastpåsar i Stockholm. De pratade verkligen sådär. Och man bara, och jag stod där med två. Jag hade en ryggsäck som var så jävla överfull. Den stod ju så mycket från min rygg. Och två överfulla plastpåsar. Och de bara, men pappa, vi kan inte gå med plastpåsar i Stockholm. Och jag bara stod i andra omklädningsrummet. Och fan, jag ska gå med plastpåsar i Stockholm. Ta bussen in till Orminge. Och jag ska ha en ryggsäck som är så här jävla fel. Du kan inte sitta i bussen bara. Nej, och bussen är helt jävla överfull av 08 som alla tittar på mig. För jag kommer inte ut i plastiga kläder, för jag har jobbat med hästar hela dagen. Och man bara, vad fan är detta för skit? Och jag stod där verkligen omklädningsrummet och bara, vadå inte gå med plastpåsar i Stockholm? Det gör jag varje dag. Och jag gick där med min metrotidning och allting och jag svarade på det. Titta säkert på mig bara, fan går det en lant som står här inne? För alla gick där, alltså allvarligt talat, det var en kvinna. Hon gick med sin tid löst inne i centrala Stockholm. Hon gick med sin tid löst inne i centrala Stockholm. Åh men hej pojkar, får jag hänga? Hej, hej, hej. Men du ska bli grejer! Jag har 08. Ta honom och hålla och kör. Nej, jag kan inte vara kvinna. Jag har 08. Ja, mm. Men alltså hon gick med sin tid löst inne vid färjan över till Djurgården. Ja, alltså hunden bara gick där och det var jättemycket trafik och man bara, vad i helvete, hunden kan ju springa ut på vägen med den här jävla stora bilen. Och jag bara, varför är det bilen? Moa! Moa, ja. Han också, och jag också, och de också, och alla alltså. Alltså, och jag bara, va, och han bara, va, och hon bara, va. Alltså, jag är så jävla grym på mitt dialekt. Vad jag hittar eller om rösten och allting, så är det grymt. Dalarna då? Ja, det kan jag. Det är min slagslaget. Jag kan finna svenska och stockholmska. Gotländska. Ja, det kan inte jag. Okej, jag är lite begränsad då. Men jag går i alla fall inte med plastpåsar i Stockholm. Jag måste alltid säga, jag kan inte gå med plastpåsar i Stockholm för att komma in i det fjärde. Det är jävla hemskt, alltså de tjejerna. Och du också, och de också. Ja, och de alltså, och de tjejerna gick på skolan. Men jag var tvungen att säga, sir, men. Står jag kör säng eller rullerar du kram? Det är det fan, men inte alls. Nej, men håll frusen, vad fan. Men det är brett, vet du om jag pratar skånska då? Lite rullebör och lite päron. Vad hon laver på lejde. Vi kommer snart på ett sms, vem är det att ringa igen? Jag har 35 sekunder, hjälp rätt. Ja, vi ser att man kommer med någon super eller sånt dum. Bombibjörn! Nu har jag ingen plats, då har jag ingenting. De har ju vetat ting. Hon skulle sitta med sin äckliga kompis som ska
testa ut en tjock liten min. Alltså. Hojsan. Psycho. Hello. Ja, nej, men det är till Lohan. Gör något ut i sängen. Ja, han är blek. Häng igen. Du går på Insta, va? Nej. Går du vilja hoppa lite till höger? Hej Egger! Det är fram och bak, dumskalle. Hej Egger! Hej Egger! Okej då, bort från mig. Tack. Nej, jag hade Isak. Det här är nu Karolina. Icke patch, icke patch! Men Anders, han hade... What's up, Doc? Det är så jävla jobbigt. Vi var i ettan. Jag var på dö varje gång jag skulle gympa det. Ja, vi hade... Egentligen hade vi inga Mona. Men sen så blev hon typ... Mona har vi nu. Ja, Mona tycker jag fan så mycket bättre. Vi har köttbullar och en pizza. Och man bara, vadå två köttbullar och en pizza? Ja, det är så man förökar sig. Två köttbullar och en pizza. Vi hade han på genetiken och vi alla satt där. Vi fattar. Vad heter det? Alltså, okej, okay, han sa tre köttbullar och en pizza. Det är så det är med organismerna när man förökar sig. Och man bara satt där. Prata svenska, vi fattar inte vad du säger för fan. Och sen är idrotten och bara, om vi är de här reglerna. Alla bara stora. Små. Just nu är du rann på hela nattcaféet som är mest mobbar av alla. Ja, men det är trevligt, jag är van. Nej, jag är också spräng, man mobbar. Är du också spräng eller? Är du också spräng eller? Spräng du var spräng. Det är ju fel i skukaplugan. Det här är ju som sagt, det är spräng. Det glädjer man. Ja, man lär dig. Ja, men han har ju en mail. Jag har redan frågat på. Jag har ingen koll direkt på alla. Pojsan. Säng. Se på mig, jag är trött. Jag är jättetrött. Jag sover lite. Nu är jag pigg. Sedan är han kan jag stanna och bunkar på. Så vad fan är det? Jag reser en tänk och så hör jag och säger, är det? Och så tittar de andra på kvinnorna på mig. Och de bara, så vad tittar de ut och så här. Så säger den andra kvinnor, jo men det är hon som bor där borta. Ingen är Kristoff känner igen mig efter att jag gått 9 år på Ingelsta. Och jag var hemma till varje hem. Moomin! Gummipappa. Men vad heter hon som var så läskig? Hon lade sån här. Fint! Jag hade ett spel. Klumpa i såsen. Ja, men tack samma. Spänga. Nej, jag var tillsammans med den lite. Men den är typ Christian Ove. Kom igen nu. Ja. Mm. Nej. Ja. Jag minns när jag var liten. Jag minns om igår. När snoppen den var liten och hade inget hår. Men nu har den växt till sig och skaffat sig till ut. Och står upp för damer och kallar sig för kuk. Hej! Nej.